I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden fruit. God morgon och välkomna till min vloggvecka. Eller jag tänkte typ visa några dagar i Stockholm, med andra ord. I varje fall, så nu är klockan 7 på morgonen. Jag står i badrummet och jag har precis sminkat mig. Jag ska byta kläder dock, för det här är min mjukisdress. Och idag ska jag käka frukost på Berns med min tjejkompis. Jag har faktiskt aldrig ätit, eller jag har aldrig ätit frukost på Berns faktiskt. Så att det ska bli jättekul att testa någonting nytt. Jag tror att det kommer vara jättebra där. I varje fall, så nu måste jag rusa. Jag ska vara där om 45 minuter. Ja, så vi hörs! Let us detonate tonight.